HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Och vi säger välkommen till Huskorna Garden till Marcus Karlström. Första dagen här i ett ganska tomt omklädningsrum. Mm. Hur är det att vara på plats, Marcus? Skönt. Man är ivrig att dra igång så att man längtar bara tills det sätts igång på riktigt nu. Vad har du fått för intryck av dina första timmar här i Jönköping? Väldigt bra faktiskt. Fått hjälp med grejer direkt när jag klev in här. Så att, men det känns bra. Jag har bra intryck än så länge. Varför blev det HV när du valde klubb inför nästa säsong? Men jag känner väl att jag vill framåt och uppåt speciellt och vill till en organisation eller en förening som har de ambitioner att uppåt rätt väg att gå om man inte är nöjd med att stå stilla. Så att, det var väl det som gjorde att jag ville hit. Du har en fin säsong bakom dig. Berätta om din liksom, förra säsong och den resan du gjorde där. Jag fick mycket förtroende och försökte spela därefter. Mognade väl i mitt spel väldigt mycket inför förra säsongen och kände att jag kunde spela efter de förutsättningar som vi hade. Men det kändes bra, jag trivdes och var trygg i mitt spel. Så att det blev väl allting kopplades ihop på ett bra sätt. Men just den här utvecklingen med ganska mycket poäng och sådär, har den med förtroendet och sådär att göra och att självförtroendet kommer med det? Både ja och nej. Jag hade väl förtroende året innan också, men jag känner väl att jag var mer trygg i mig själv kanske och vad jag kunde göra och vågade pusha mig mer och göra större och bättre grejer. Så att, ja, klart det kommer med förtroende och självförtroende, men samtidigt så känner jag inte att jag pushar mig själv framåt och vågar mer och då släppte jag lite också. Mm. Vad kan vi förvänta oss av dig när pucken släpps här i höst? Jag vill spela offensivt och vill vara med och bidra och sen försöka hjälpa på alla sätt jag kan och ta laget ur försvarszon så snabbt som möjligt. Det är de grejerna jag är bäst på, så det försöker jag bidra med också. Mm. Utanför isen, vad är det för typ av person? Vad gillar du att göra? Jag har många intressen. Paddel som många andra. Golf. Rätt mångsidig skulle jag själv säga. Sen får man väl lära känna mig och se hur jag är. Mm. Det är en ganska tunn trupp hittills i laget sådär, så att, jag tänker inte fråga om du känner många. Men liksom, vad vill du se av HV71 när vi väl liksom får ihop en trupp och vi kan bygga ett nytt HV till kommande säsongen? Nej, men att man har de ambitionerna som jag vet ligger i grunden för den här säsongen och att man agerar därefter. Och det är klart, det tror inte jag kommer vara ett frågetecken. Jag tror alla vill framåt och uppåt som jag sa. Jag ser fram emot att börja och verkligen dra igång det. Varmt välkommen till HV71, Marcus. Tack så mycket.